Okej, hörni, innan videon börjar så vill jag bara säga att jag släppt min nya låt My Love nu, så in på länken högst upp i beskrivningen efter den här videon. Lyssna på låten, lägg in den i era spellistor och bara dansa och ha kul. Den är fett bra. Musikvideon kommer nu på fredag. Någon gång den här veckan kommer jag också ha en tävling på min Instagram i samarbete med Clean Drink, där ni kan vinna massa flak. Så in och följ mig på Instagram så missar ni inte tävlingen. Jag hoppas att ni gillar långa videos förresten, för den här videon blir ganska lång, för jag filmar liksom varje dag i en hel vecka, så den blir ganska lång, men den är sjukt rolig. Ja, den är rolig. Hur lång tid tar det att bli känd på TikTok? Jag vet inte, och det är det vi ska testa. Let's go! God morgon, måndag! Det är måndag, det är ny vecka. Alltså, jag är dum i huvudet. Det är en ny vecka och jag fick en så jävla bra idé. Jag ska se hur lång tid det tar att bli känd på TikTok. Vad gör jag? Först så tänkte jag så här, hur långt det tar att få 10 000 följare på TikTok. Men jag orkar inte hålla på i typ ett halvår. Det är för mycket, det är för plågsamt för mig. Jag kan inte göra det. Så jag kommer göra allt jag kan för att få så mycket följare jag kan på en vecka på TikTok. Jag har faktiskt appen. Eller jag har inte appen. Eller jo, jag har appen. Bestäm dig, Sebastian. Jag hade appen för typ några år sedan när jag jobbade på Let's Dance. För att det var några fans som gjorde sig TikToks med mig. Och då ville jag se så här vad de gjorde typ. Jag har 178 fans. Det är ganska bra början faktiskt. Och då har jag inte lagt ut någonting, jag har inte gillat någonting. Jag har inte gjort någonting liksom, så det är nice. Det är bra början faktiskt. Det vi ska göra idag är att, idag, den här veckan, är att se hur många följare får man på TikTok på en vecka. Nej, inte hur många. Hur många, vad gör jag? Är det här YouTube eller vad fan? Jag ska se hur lång tid det tar att bli känd på TikTok. Jag antar att man trycker på plus för att det står tryck plus för att spela in. Hur gör man då? Vänta, jag måste ringa ett samtal, kör då. Hej, en fråga. Okej. När man gör såna här fula saker med händerna, typ, alltså så här fyrkanter och grejer runt ansiktet, du vet. Va? Du vet, när man gör så här danser med på TikTok med händerna framför ansiktet typ. Ja. Säg någon låt man kan ha när man gör sånt. Jag ska göra en sån. Någon låt som jag vet inte. Ja, men någon låt som man dansar med händerna. Alltså jag kan. Vad ska jag göra då? Men jag tänker så här, om jag gör en sån grej med händerna och så använder jag fel låt, kan inte folk bara säga varför tog jag den här låten? Nej, det tror jag inte. Eller jo, kanske. Men ja, just det. Ja, jag löser det. Vi hörs. Puss, hej. Den här kan jag ta. Den här är nice. Den här är nice. Så, nu folk kommer tro att jag är värsta seriös. Men du, det är massa effekter här uppe typ så här. Med färger och grejer. Tryck. Vänta, vad stod det? Filmar nu? Ja. Men hur ska jag kunna göra med händerna då? Det var inte lätt att vara TikToker. Nej, det är nog. Okej, det kanske blir bra. Ja, jag har börjat med TikTok. Men ja, det är inte lätt, men jag blir bättre. Eller här. Så då, hashtag. Jag har hört att man ska hashtagga for you, för då är man så här. Eller då går det bra typ. Men jag lägger ut då. Jag kör. Då kör vi publicera, är ni med? 1, 2, 3. Oj, vad är det här? Ej, det kommer upp typ såhär japanska tecken. Okej, jag kör. Publicera nu. Jag har min första TikTok. Alltså, mamma mia. Okej, ni får gå in och gilla min TikTok. Så här ser alltså resultatet ut. Yeah! Min första TikTok, jag tänkte vi kan kolla hur det har gått för den. Okej, min första TikTok har 56 visningar, 14 likes och 7 kommentarer. Yay! 56 visningar är ganska bra. Vadå ganska bra? Folk har miljoner. Jag tänker att jag kommer lägga ut typ 2 per dag i en vecka då. Så jag har alltså en kvar idag och jag har sett att det är populärt med såna här, det är någon låt så här. Jag vet inte. Och så är det typ så här snygga killar och sånt. Folk, jag vet. Men jag ska göra det fast med mat. Ser du min fjong? Mer, mer. Där, upp. Höger. Där, lite till. Aj! Okej. Jag ska göra med massa mat. Alltså pizza, munkar. Okej, munkar är inte mat. Men och sen i slutet så sitter jag med Nutella och bara. Alltså, det är så kör du? Okej, jag vet liksom inte ens hur man gör. Jag vet inte hur man stoppar och sånt. Alltså, för jag måste ju filma där, så filmar mig och sånt. Jag vet inte, men jag har chansar. Det var ju skitbra. Det var nice!
Oh. Oh. What? Oh yeah. Okej, uppdatering. Jag har precis duschat, det är därför jag ser ut som jag gör i mitt hår. Det här är sjukt alltså. Alltså mitt hår, vad har hänt? Jag ser ut som, vad heter han, den här rapparen? Jag la ut den här videon igår. Och när jag gick och la mig så hade den typ, jag vet inte, 100, kanske 100-200 visningar typ. Och så gick jag in i morse nu, eller jag gick in nu innan jag duschade. Och då hade jag fått typ 50 nya följare. Pappa, tjena. Så gick jag in och kollade på videon. Då hade den videon fått 1000 visningar. Och så gick jag in nu igen, då fick jag 50 följare till. Och så hade jag 3000 visningar, bara efter en dusch. Alltså det är sjukt, jag var känd på TikTok. Okej, och nu ska vi gå in igen, ska vi se hur mycket jag har. Det här är alltså efter en dusch och 10 minuter. 20 nya, jag har alltså, nu har jag 300 följare. Och den har 5000 visningar. Alltså, ej. Jag måste ladda upp fler videos, jag har bara 2 videos. Igår, typ mitt i natten, så fick jag en idé. Alltså mitt hår, jag kan inte koncentrera mig. Och så gjorde jag den och så la jag en utkast. Och jag glömde filma det för jag är efterbliven. Men jag lägger ut den nu så ska ni få se den också. Den är fett bra. Kommentera om ni kan den här. Kommentera här på YouTube. Bam, bam, bam. Okej, här har jag 2 mynt. Kolla, lägger dem i varsin hand. 1, 2, 3. Okej, jag har precis varit och tränat nu. Och senast gången jag var inne på TikTok-appen och kollade så hade jag... Vad hade jag? 300 följare. Jag tror jag hade 300 följare och 6000 visningar på min, den här matvideon typ. Och innan jag stängde av förra gången så hann jag ju lägga ut den här när jag gör den här grejen med pengen. Och jag har ju inte ens sett hur det går för den. Jag har ingen aning. Så nu går vi in och kollar. Aj, fett är du ens alltså. Fattar att jag fick typ bara, alltså en duschtid, 50 följare och typ 2000 visningar. Bara under en duschtid. Okej, jag blir skitnervös. Nu går jag in. 99 plus 99. Skojar du? Och jag vet inte hur mycket det är, men det står att det är 99 plus. Ej, vad är det för brud? Ja, det verkar ju som att det har gått bra i alla fall. Ska vi se hur mycket följare tror jag har. 1000. Tusen? Nej, okej. Typ 800. Ja, jag tror 500 kanske. Jag har 2500 följare. Vadå? 37 000. 89 000. Men gud. Matvideon har 89 000. Den jag la ut senast har 37 000. Vad i helvete? Åh, nej men Sebbe, sluta. Du kan inte det här. Han har ingen aning om att det här... Alltså alla tror att jag gör det här seriöst. Alla tror att det här är... Alltså jag är seriös med det. Men det här är ju bara ett experiment. Alltså det är ju det. Jag följer inte en enda på TikTok. Jag har inte delat någonstans. Jag har inte delat på Instagram, jag har inte delat på YouTube. Jag gör ingenting. Jag kommer hålla på en vecka och se hur mycket följare jag får. För ett experiment skull. Så sista videon jag kommer lägga ut på TikTok är att jag har gjort en video om det här. Så det är då alla kommer fatta. Okej, hörni. Klockan är nu 20:47. Det var typ 3-4 timmar sedan tror jag som jag kollade TikTok senast. Alltså tänk om jag får 10 000, då kommer jag ge upp min karriär här och börja med TikTok alltså. Okej, nu går vi in. Är ni med? 1, 2, 3. Okej, först får vi se hur många följare. Ja, ah, det står 99 plus. Oj, Jockeboy var där. Okej, det står 99 plus, så jag vet inte hur mycket följare jag har. Men nu går vi in. 1, 2, 3. 3 och 5. Jag får 1000 följare sedan 3 timmar. Mannen, det här är sjukt. Okej, jag har alltså 3500 följare. Oh my god, nu såg jag min video där med mat har 127 000 visningar. 127 000, alltså fattar ni eller? Och den jag lade ut förut har 69 000. Jag har ju bara lagt ut en TikTok idag, så jag kommer lägga ut en till. Och jag gjorde en TikTok förut, jag glömde spela in det för att jag var så jävla taggad och bara TikTok, jag älskar det typ. Nej, det gjorde jag inte. Eller jo, typ. Jag spelade in en TikTok förut utan att jag filmade. Och det är alltså den här. Visste ni att jag har vunnit SM med stensaxpåse? Tävla mot mig, kolla nu. Stensaxpåse. Ägd! Okej, så nu lägger jag ut en ny TikTok. Jag stänger av appen nu så hörs vi imorgon på morgonen, okej? Okay? Godnatt. Tja. Hej. Just nu är klockan 2:10. Det är onsdag idag. Senaste gången jag var inne var ju igår kväll och då hade jag 3500 följare. Så vi går in nu och kollar igen, får vi se, över natten. Och jag la ju ut en TikTok igår innan jag stängde av. Och jag har inte varit inne och kollat, så vi går in och kikar.
Oh, det är så läskigt varje gång. Ja, 99 plus överallt. Oj, känner man. Alltså det här är sjukt, det är sjukt. Ska vi se hur mycket vi har då? 1, 2, 3. Jag har 5353. Ej, 5353, fan vad nice. Alltså mannen, det här är sjukt alltså. Det här är så jävla. Grejen är så här, jag är ganska bråttom nu. För jag ska dra och tvätta min bil. Jag har så här tid, de ska tvätta in och skit. Vem bryr sig? Jag hinner inte göra en TikTok nu. Men jag har så här. Jag har ju den här, ni som har följt mig på YouTube och Instagram och sånt, ni har sett den här med pappa. Letar du ny Gary? Vet du vad Gary är? Vadå Gary? Letar du ny Gary, frågar de mig. Vad menar du Gary? Gary. Mm. Vad menar de med Gary? Gary. om jag letar ny tjej. Ja, det finns många. Ja, det... Fan, du behöver inte vara orolig. Nej, för fan. Skriv bara några ord, alla kommer, fan i kö här, utanför. Skriv till deras mammor också. Nej, jag skojar, nej. Okej, så nu är den ute. Så nu stänger jag av appen. Så ses vi om några timmar. Okej, just nu är klockan 19.00. Jag har inte varit inne på hela dagen på TikTok. Jag har varit och tränat. Jag har varit och tvättat min bil. Den blir fett fin. Men vi går in på TikTok nu. Och sen kommer vi göra två TikToks med pappa. Så jag kommer göra två stycken så att jag har en i lager också. Ni fattar. Men vi går in på TikTok nu så får vi se hur många följare jag har. Ja, det är... Hey, Moa, yo! Det är 99 plus överallt. Så jag har fått över 100 följare i alla fall. 6 och 5. Alltså, det är sjukt. Det är sinnessjukt. Okej, du får säga hej till YouTube, pappa. Tjena. Tjena. Nu ska du vara med på TikTok också. Jag håller på att röka vattenpipa. Ja, men det är ingen fara. Men vet du vad TikTok är? TikTok. Okej, så nu har vi precis spelat in två stycken TikToks. Jag lägger in dem här så ni får se båda efter varandra. Hej pappa, har du hört att vi släpper ny låt och göra? Är det Samir eller? Nej pappa, det är jag, det är din son. Har du glömt att jag släpper låt? Ja, du eller Samir, den ser likadan ut. Du härmar honom. Vadå härmar honom? Vad snackar om? Fan, tack för den. Du pappa, jag tänkte testa dig på en grej. Vet du vad cringe betyder? Vad är cringe? Cringe. Cringe? Ja, jag skiter bara. Vet du vad dad betyder? Nej, det vet jag inte. Vad betyder det? Vet du vad flossa betyder? Vad är det för orden du kommer hit hela tiden? Vad betyder det här? Jag tyckte de blev sjukt bra. Det är kul med lite så här sketch. Sketchgrejer. Hur står jag ens? Okej, men nu har jag lagt ut två TikToks för idag. Så nu stänger jag appen. Jag kollar inte mer. Så hörs vi imorgon. Tjena. Tjena. Gör du pannkakor? Jajamän. Fan, okej. Okej, nu är det en ny dag. Det är torsdag idag. Och det är Alla Hjärtans dag. Så glad Alla Hjärtans dag på er där ute. Igår innan jag avslutade där så hade jag 6500 tror jag. Följare, och så hade jag precis lagt ut en video med pappa. Så nu ska vi kolla om den är känd. Eller vi ska se hur känd du blev nu pappa. Hur många följare tror du jag har pappa? 7 och 3. Ja, men det är ganska bra. Det är 7 och, jag tror också 7 och 3, 7 och 5 kanske. Ja, det står ju 99 plus överallt i alla fall. Ej, det är fan Sara, tjena. 1, 2, 3. 7 och 9. Oh! 7 och 9. Fortsätter du så här, då har jag lätt 10k. Alltså snart. Vad fan, sa inte jag i början på videon att jag tänkte göra 10 000 men att det kommer ta typ ett halvår. Först så tänkte jag så här, hur lång tid tar det att få 10 000 följare på TikTok? Men jag orkar inte hålla på i typ ett halvår. Det är för mycket, det är för plågsamt för mig. Jag kan inte göra det. Jag har en video i lager och det är ju den med pappa som vi gjorde igår. Men jag vill inte lägga ut två med pappa i rad. Så jag och min syster ska dra och klippa sig. Så tänkte jag att jag har en plan. Vi kollar på det först, så lägger jag ut den här efteråt. Men hoppas inte att hon blir arg på dig. Nej, hon blir inte arg på mig. Ja. Och nu, just nu håller Karille, min syster, på att klippa sig. Jag vet inte om jag vågar, men jag funderar på att göra en TikTok nu. Där jag ska klippa av hennes hår. Grejen är att jag har en chans på mig. Jag kommer aldrig kunna göra det igen. Förlåt Karille, men allt för TikTok. Jag måste bli känd på TikTok. Det är fan viktigt alltså. Ja. Yo, just nu är det fredag. Jag har precis släppt min nya låt My Love. Så har ni inte lyssnat på den, så in och lyssna på den. In och lyssna på min låt My Love, jag skulle bli fett glad. Det ligger en länk högst upp i beskrivningen. Jag tror jag har 10 000 nu. Jag tror fan jag, hur många hade jag igår? Jag hade
Var det 8 och 5? Nej. Hur många hade jag igår? Var det inte 8 och 5? Jo. Jag vet inte vad jag hade, men jag tror jag har 10k nu. Så vi går in och kollar. 3, 2, 1. 10k! Det är jävla gud! Jag har 10k. Det är fan vad gud. Jag fick 10k på 5 dagar. På TikTok. Okej, okay, just nu är jag i Norrköping hos konstiga bloggen. That's me, though. Yes. Hallå. Hi, hi. Men vi ska spela in typ en sketch nu att min nya låt är ute. Det är så... därför jag är i kalsongen. Ja, han ska stå liksom utanför och jag ska liksom ligga i sängen. Ni får se. Vad i helvete är det här? Vad fan kan det här vara? Nu när jag låg och sov. Alltså, jag var inte för konstiga bloggen. Vad gör du? Jag tycker om din nya låt. Jaha! My Love. Ja, du gillar den? Ja. Ja, vad gör du här? Nej, lyssna. Jag tycker om din musik bara. Jaha, okej. What the fuck? Vad fan var det där? What the fuck? Okej, hörni, nu har det gått en vecka. Vänta. Nu har det gått en vecka och en dag sedan jag började med TikTok. Det har varit... ganska svårt att filma för att jag har lagt ut 2 gånger per dag. Och så ska man hålla sig uppdaterad och det har blivit lite hoppigt och sånt. Men jag tänker att vi gör en sån här sammanställning eller vad det heter. Hur har det gått för mig liksom? Ja, alltså varje gång jag går in så står det 99 plus. Det är helt sjukt. Just nu, efter en vecka har jag 15 200 följare på TikTok. Vilket är... sjukt mycket. Jag tror det är sjukt bra. Ni får kommentera om det är bra att få 15 000 på en vecka. Men jag tror det verkar som att det är väldigt bra. Min video när jag klippte Carilles hår, som ni förmodligen har sett om ni följer mig på TikTok, den har 259 000 visningar. Men den försvann för 2 dagar sedan. Alltså den är borttagen. Så ni som följer mig kan inte se den längre. Och det är fett tråkigt. För att den var ju nice. Alltså den var ju bra. Den som har minst visningar har... 18 800. Sen ligger jag runt 257 000 på det här med stensaxpåse. 180 000 där med pengen. Jag har 250 000 på det här med mat. Den jag la ut senast nu har 190 000. Alltså jag tror det är sjukt bra. Det känns sjukt mycket i alla fall. Alltså, vad jag sa sjukt mycket där känner jag. Det känns sjukt. Hej. Om jag ska vara helt ärlig. Oj, nu satte jag mig där. Om jag ska vara helt ärlig så var det faktiskt kul att hålla på med TikTok. Jag trodde aldrig i mitt liv att jag skulle säga det. Men det här är faktiskt kul. Jag gör ju inte så som alla andra och står och dansar och gör såna här tuntiga grejer. För det är fett tuntigt med TikTok. Jag tycker det faktiskt. Men det jag gör ju mer så här sketcher och mer så här. Jag vet inte, jag tycker det är fett kul. Jag tycker det är skitkul. Vill ni att jag ska fortsätta? Så gilla den här videon och kommentera. Och så kan ni ju passa på att följa mig på TikTok. Det jag behöver göra som jag inte har gjort. Är att jag behöver göra en video. Till TikTok och säga att allt det här var. Typ ett experiment. Okej, hörni. Under hela den här veckan så har jag filmat till YouTube. Så alla TikToks jag har lagt ut har varit som ett experiment. För jag har gjort en video där jag kollar hur lång tid det tar att bli känd på TikTok. Jag vet inte om det klassas som känd. Men jag har fått 15 000 följare på TikTok på en vecka. Och det är mer än vad jag har på Instagram. Så gå in på min YouTube-kanal imorgon 19.00 och kolla videon när jag gör det här experimentet. Alltså det här var det sjukaste jag gjort i mitt liv. Vill ni att jag ska fortsätta med TikTok? För det var faktiskt ganska kul. Gilla den här TikToken. Gilla min video på YouTube imorgon. Och kommentera. Dela till alla era polare. Och tagga någon som trodde jag var seriös. Alltså jag ville inte hålla på med TikTok först. Men nu gör jag det. Och det var faktiskt kul. Men in på YouTube imorgon. Vi hörs. Peace! Okej, men tack så sjukt mycket för att jag kollade på den här videon. Vill ni ha fler sådana här hur lång tid tar det videos? Gilla och kommentera. Kommentera gärna sådana här hur lång tid tar det att... bla bla bla. Ni får jättegärna kommentera allt ni kommer på. Helst inte hur lång tid det tar att äta någonting. För jag är inte bra på att äta. Och jag gjorde en video när jag käkade 25 glassar. Och jag mådde inte bra efter det där. Har ni några idéer, kommentera gärna hur lång tid det tar att bla bla bla. Och vill ni att jag ska fortsätta med TikTok, kommentera det. Följ mig på TikTok, följ mig på Instagram. Jag har just nu mer följare på TikTok än Instagram. Och jag har hållit på en vecka på TikTok. Så stötta mig på Instagram, in och följ mig. Jag hade blivit fett glad. Och tack så sjukt mycket för 43 000 på YouTube. Jag blev faktiskt jävligt glad. Nu har vi snart 50k, sen är det 100k, sen är det 200k. Nu jävlar. Tack så mycket för att jag kollade på den här videon. Glöm inte att gilla, prenumerera. Vi hörs. Peace! Och just det. Glöm inte att lyssna på min låt My Love. Den är så jävla bra. In på Spotify, länk högst upp... måste lugna mig. Länk högst upp i beskrivningen. Lyssna på My Love. Och musikvideon kommer nu på fredag. Så missa inte det.
Vi hörs. Peace.